Sanne. Vad tänker du sjunga? Jag tänkte köra en egen låt faktiskt. Ja, vad roligt. Så får vi se om det går. Kör. Eller inte. If I give my heart to every man, will I find it in the end? If I give my soul and just let go, will it take me home again? And if I go without food and water and hurt myself along the way, tell me, will someone then see me? See me one day. Open your eyes, can't you see that I am dying here? Won't you see me now and give me some tonight? Oh, open your eyes, can't you see that I am bleeding here? I need it now. Please give me yours tonight. Du är jätteduktig, Sanne. Du ska sjunga. Du ska stå på en scen. Du är klar. Du får en guldbiljett. Du har fått två ja och du kommer gå vidare. Jättebra att du sökte, Sanne. Vi ses på slutet av det.